Angelica, har du träffat någon annan än Kevin, kanske? Ja, jag hookade ju lite med Diego. Va? Oh my gosh! Men det var inte långvarigt. Nej. Det var det inte, nej. Hur kom det här sig? Var du liksom ute och partade eller var det med? Ringde du upp Diego? Nej, alltså det var ju på slutfesten i Thailand. Ja. Och sen så... Aha, det var på Thailands mark liksom. Ja, precis. Men sen så träffades vi väl en eller två gånger när vi kom hem. Men han var inte färdig med sitt ex. Eller sin... Han hade ju inte gjort slut, eller ni hade inte gjort slut eller vad det var. Ja, det är ju lång historia. Men jag fick ju känslan tillbaka. Jag har tid. För... skitsamma. Men det blev som det blev. Men fick du känslan tillbaka när du satt på tåget på väg till Angelica eller fattar inte? Nej, inte jag heller. Du satt i min soffa och sa att jag och mitt ex har inte gjort slut. Vi har inte sagt ordagrant rakt ut till varandra att vi har gjort slut. Alltså, are you kidding me? Det är väldigt komplicerat. Ja. Det är bra att du åker till datingprogram när du inte har gjort slut med ditt ex. Nej, precis. Men det handlar inte om det, men det är en lång historia.